Lasse Berghagens sista starka ord om Lil Babs, i avskedsintervjun. Nu sänds den sista intervjun med Lasse Berghagen. Där berättar han om relationen med Barbro Svensson. Den 19 oktober avled den folkkära Lasse Berghagen och han sörjs djupt han av ett helt folk, och nära och kära. Bara några dagar därpå blev det känt att han låtit göra en intervju med Mark Levengood i hemlighet, som skall sändas efter hans bortgång. Nu finns intervjun ute för allmänheten att se. Lasse Berghagen i sista intervjun om mötet med Barbro Lill-Babs Svensson. I programmet, som leds av Mark Levengood, får Lasse en chans att ta ett sista farväl och blicka tillbaka på sitt liv. Han ser tillbaka på sin karriär som en av våra största musiker och låtskrivare. Och så berättar Lasse givetvis om det första mötet med Barbro Lill-Babs Svensson, som sedan skulle komma att bli hans hustru och mamma till hans barn. Jag hade någon sort arbetsbrallor med halmikalsongerna och någon tröja. Jag var definitivt inte uppklädd för att gå på hamburgerbörs. Men där hamnade jag i alla fall. Och blev ju dödligt kär i Barbro. Hon kom in, i och med att jag satt med Curre Pettersson, och hon var också karusellartist. Och jag visste knappt vem hon var. Sen kom hon. Och satte sig bredvid dig. Frågar Mark. Ja, och då var det kört. Jag tror att vi blev verkligen förälskade på en gång. Han berättade gick snabbt, och att Lill-Babs dagen därpå ringde honom och bad honom komma hem till henne för att skriva texter, och där blev han kvar. Hon förförde mig på soffan där, och sen var det kört. De gifte sig bara året därpå, när Barbro väntade barn. Jag frågade Barbro det, några år innan hon gick bort, varför gifte vi oss så snabbt? Man gjorde så på den tiden, om man blev med barn, säger Lasse i programmet. Lasse Berghagen om tuffa uppbrottet från Lill-Babs. Men 1968 gick de skilda vägar. Mark frågar hur Lasse fick veta om skilsmässan. Lasse tar ett djupt andetag. Ja, om vi ska vara privata. Barbro jobbade på teatern i Oslo, och då träffade hon Kristin Kaspersens pappa. Och han var auktoritär fotbollsspelare, karriären klar. Så jag förstår att hon föll för honom faktiskt. Han fick läsa om skilsmässan på en löpsedel. Jag gjorde det, och fick en smärre chock. För då hade Barbro gått ut med någon journalist och berättat att hon ville skiljas, och snabbt for ju löpsedlarna upp. Jag kommer ihåg att jag vinglade till lite grann, lätt chockad, berättar Lasse. Han berättar att de fick kontakt igen kort därpå, och att han försökte tillbringa så mycket tid som det bara gick med dottern Malin. Om man tittar på det nu så här, så var det väldigt smärtfritt faktiskt. Utom min hjärtesorg då, men det fanns ju andra kvinnor, säger Lasse skrattandes. Lasse berättar att det trots allt var oerhört tufft att separera. Men efter uppbrottet träffade han ju också hustrun Eva, som han levde med till sin bortgång. Jag ser ju tillbaka på den tiden som en ljus period, men med skilsmässan kom då smärtan, att skiljas från Barbro och Malin. Det var smärtsamt. Jag var väldigt kär i Barbro i många, många år efter skilsmässan. Jag var för ung helt enkelt, men det blev ju att vi jobbade ihop, och jag träffade Eva tidigt genom att hon var förlovad med Barbros bror Lasse. Och hon har varit min verkligen stora kärlek och lycka på alla sätt. Hon kom in rätt i mitt liv, precis när jag behövde det. Sista ordet sänds söndag 29 oktober från KL 15.00 på Viaplay och 20.00, 21:30 på TV3.